är vi framme hörni, vid Conjuring-huset. Alltså det här huset som är med på bucketlistan. En dröm att få utreda. Jag är nästan mållös att faktiskt få stå här. Det är sjukt. Vi har tagit oss alltså, nu vet jag inte långt från Sverige till USA. Men jag vet inte heller hur kanske långt 1000 mil, ingen alltså, aning. Ja, kanske alltså, längre, jag har ingen aning. Men det tog bra stund att ta sig hit och nu står vi här. Det är dags att utreda The Conjuring-huset. Alltså, oj. En tanke till bara. Ja. Alltså, förstår att du står här nu? Nej. Alltså det är det som är så sjukt. Man kan inte nästan ta in det. Har man sett filmen Conjuring så är det ju så att den filmen bygger på verkliga händelser. Ja. Men enligt familjen Perron så är det bara en sån liten bråkdel. Man fick tona ner manuset. Ja. För verkligheten var mycket värre. Ryser när jag säger det bara. För tänk om det faktiskt är så att nu får vi uppleva det mest sjukaste ever. Jag hoppas ju det verkligen. Ja, det huset ska vi in i. Det ska vi in i. Nu tillsammans med er. Ja, vi kan väl säga först innan också. Utredningen, den har vi ju släppt. Så den har ni ju förhoppningsvis redan sett. Har ni inte gjort det så får du gå in och kolla på den. Ja. Vi sänder ju också live härifrån. Och vill man titta på den liven så går bara in på laxton.se och titta på den också. Och det här är ju alltså timmen innan vi börjar utredningen. Ja. Så att vi vet ju ingenting än. Nej, det vi har fått en liten rundtur av de som är hostess av de här, av det här huset då, så vi har fått en liten sån. Tjejerna, Johanna och Vilma, de har inte ens varit in i huset ännu. Nej. Vi vill ju hålla dem utanför, framförallt Vilma ska jag säga. Ja. Jag tror Johanna inte vill gå in själv i huset här. Så att Vilma ska inte påverkas av någonting, utan vi ska få den informationen sen. Känner in. Men vi är ju inne, Johan drog förbi fönstret här. Jajamän. Bara över kropp, det är varmt här. Det är varmt. Väldigt varmt. Niklas och Viktor som håller på att filma här, Ja. de kommer hålla på att bygga en del rekonstruktioner av det som har hänt här i huset. Bara lite kort här, nu står vi i det här stora, man kommer in här och kommer in i själva vardagsrummet eller allrummet. Här har man ju också sett väldigt mycket, allt ifrån skuggor som går, dörrar som öppnas och stängs. Alltså det är hur mycket som helst. Johan får passera här också, han ska sätta upp övervaket. Men det som är mest intressant här ska jag säga, det är ju egentligen det som händer i nästa rum. Ja. För det var här man hade den här storseansen med familjen Perron. Ed och Lorraine Warren här. Så bara det. Typ världens kändaste radarpar när det gäller paranormala utredningar och också medium då. Har stått här. De stod här och de berättade att här satt ju Caroline, mamman i familjen, på en stol. Nu är tyvärr bordet borta. Hon satt här på en stol. Och de hade seansen här. Ed och Lorraine Warren stod på varsin sida. Och Caroline då först leviterar ju stolen. Och sen lyfts ju, där man ser, hela bordet. Och sen flyger hon då härifrån av någon kraft och slår huvudet in i den här eldstaden. Förstå hur långt, du kan bara titta. 1, 2, 3, 4, 5 meter dit. Det är helt otroligt. Alltså av en sån kraft, då fattar man att det är kraftfullt. Det man inte tänkte när man kom in här, det var kanske att de har ju den här Annabelle-dockan. Den såg jag. Ja, och den här kan ju inte vara den äkta dockan heller, för den är ju på ett annat museum. Som Ed och Lorraine Warrens son Tony har. Så att ja, det här är väl någon form av replika som de har tagit hit då. Men det är ju också uppbyggt som det skåpet som man sitter i. Exakt som det ligger lite pengar och gåvor som man har satt här, som man har placerat då. Så det finns lite utplacerat på vissa ställen. Ja, vi går vidare hit tycker jag, till biblioteket. Och förr var inte det här ett bibliotek, utan det var ett sovrum. Och här berättar man ju hur böcker kastas ut från hyllorna. Framförallt här. Ja, jag känner igen den här. Det här kände jag när jag gick in här första gången och jag känner det igen när jag står och pratar om det här. Hoppas det händer verkligen, att böcker flyger ut. Och att de här dörrarna öppnas och stängs av sig själv, alla de här 3. Och de sa ju så, de som har använt att nu är stenarna här för att hålla dem öppna. Alltså prova att ha dem både öppna och stängda och se om det händer. För de hör hur den här haspen går upp. Och så öppnas dörren. Alltså fattar du vart det står någonstans? Nej, fortfarande inte. Det är... Alltså ta in vart det är någonstans. Alltså jag försöker, men det är som... Jag ska inte säga att det är som vilket hus som helst som jag är i, men det är... man måste bara få landa i det här. Ja. Vi har ju precis kommit hit också. Ja, vad har vi varit här? Alltså, om vi tänker efter. Knappt en timme. Knappt en timme. Ja.
Och då har vi ändå fått skriva på en massa papper, för det är mycket sånt man ska göra. Vad man inte får göra. Att vi skriver på typ om vi dör inne så är det på egen bevåg. Ja. Så att det är inga försäkringar i världen täcker. Eller de täcker ingenting. Jag kan gå in här bara snabbt. Det här kommer vara våran central. Niklas håller nu kommer Viktor på också här. Det här får väl vara lite grann, ja, just centralen och lite grann trygghetspunkten i där vi sitter då. Varför kommer man vara här? Det finns ett kök och toalett. Men här händer det också saker. Ja. För enligt det där så är i toaletten där inne så är det en... Är någon på övervåningen? Johan? Nej. Den var på övervåning. Ingen. Det är jag här. Det där var jävla... Hörde ni? Det var någon som sprang här uppe. Nej, jag kom från Hörde ni? Kolla, jag visar igen. Alltså, det där var ju jättekraftigt. Jag vet inte om det hördes på... Men... Det var som att någon sprang. Nej, det kom ju precis här. Ja, som ni ser, det börjar redan hända kanske grejer här nu. Vad var det i badrummet då? I badrummet så är det 2 speglar. Och man ser att det är en portal där från det kommer ut. Ska vi in och kolla där? Från... Vi smiter förbi vanligt här snabbt. Här ser ni. Och framförallt kan man väl säga att det är som ni ser en stor spegel här och en spegel här. Och det betyder att det emellan är en öppning om man nu tänker sig att det är på det sättet då. En portal. Också för man ser liksom, alltså speglarna bara fortsätter som en jäkla tunnel. Ser du det? Jag vet inte om du ser det. Ja, man ser. Ja, som en tunnel borta. Längre. Tänk om man bara sugs. Bara... Alltså. Jag får också såna konstiga smärtor i kroppen. Ja, du har sagt det när du kom in här. När vi kom hit så fick jag jätteont i huvudet. Och då så vill man att jag ska tänka mig och fråga för mig själv. Är den här smärtan min? Den fortsatte så att det var tydligen inte min. Ja. Ja. Och nu jag känner liksom krämpor och smärtor konstigt. Nu var det lite bröstsmärtor. Jag vet inte vad det är. Okej. Ja, vi får se hur du känner när vi går. Vi ska gå en våning upp nu. Om det försvinner om det blir värre. Som ni ser är det väldigt, väldigt varmt här inne. Ja. Vi går upp här då. Ganska brant trappa upp och nu kommer vi till de här sovrummen. Ja. Väldigt brant trapp. Som barnen sov i. Alltså familjen Perron. Okej. Alltså det är där uppe, jag vet inte vad det är. Alltså det kommer i vågor. Jag var när jag gick runt med de som har det här. Sjukt att jag kände så här. För det är ju varmt. Men det... Även fast det beror med en AC. Vi startade ju Melmeeten tidigare och den visar 29 grader. Ja, det förstår jag. Inomhus. Ja. Kan du tänka dig utomhus? Ja. Här är barnens sovrum. Och egentligen kan man säga i de här 2 närmaste rummen så sover de yngre barnen. Och de upplevde en hel del saker här som gjorde att det blev så himla obehagligt. De såg ju skuggor. De hörde steg och de går här uppe. Och jag får visa lite, gå bort lite längre bort. Här är exakt i öppningen en liten pojke som man ser fortfarande. Min namn är Henry, lyssnar han till. Han kastar även... Vad är det runt hörnet här då? Där gick vi alldeles in. Ja, det var en garderob. Okej. Här är en pojke som sagt som heter Henry som rör sig mycket. Han brukar kasta ner leksaker härifrån. Jäklar. Han vet inte heller vad det är för någonting. Garderob. Sängkammare. Så här kan ju också kanske öppna och stängas dörrar. Vi har ju en övervakningskamera där uppe också då. Och längst bort här så det var här Andrea Perron var. Så alla barnen kom ju springandes in hit då. Och det är ju de här sovrummen och framförallt i det sovrummet där som man hör här. There are 7 dead buried soldiers in the wall. Och det är här inne? Här var det. Där? Okej. Så först trodde man att det var i väggen. Ja. Men då tog man hit en sån här maskin som märkte av marken utanför huset. I husgrunden. Och man har redan nu hittat 5 kroppar utanför huset. Oh my god. Såg du det där? Oh my god.
när jag pratar om de här 5 kropparna. Ljuset bara... Så vi kan göra det där igen. Så. Gud, alltså nu. Ja, och du pratar svenska också, den fattar ju vad vi säger. Är soldaterna här? Är det 7 stycken soldater? Man hittar 5 kroppar här utanför. Tycker du tonar in? Ja, men ser du lamp? Oh my god. Ja, det där var... alltså... Som ni ser, även på de... Konstant, jag vet inte om man ser det. Men jo, men alltså det är konstant rysningar. Jävlar. Alltså det är så häftigt att få stå i den här miljön också. Nu är de där. Det sjuka är här, när vi är här och går runt... Jag måste bara visa den här griffeltavlan här. Ja, det här var också man hade undervisning här ja. också. Under en tid. Men tänk om man skulle övernatta här någon gång och man ser liksom... Man vaknar på morgonen. Ja, man hör det. Eller man hör, ja. Man har inga naglar, men nej. Så har det blivit så. Tattar. Men här som sagt, väldigt aktiva rum här uppe. Och det som jag tyckte stack ut, det finns ett rum här inne som jag kan filma in. Här inne så sägs det att man stängde in barn förr i tiden, det är en gammal fastighet där. Och barn kastas omkring i det här rummet. Kan du visa dig där inne om du är där? Som ett ljusfenomen. Show yourself. Det sjuka är också att fortfarande så hör de när den här dörren är stängd hur saker flyttas där inne. Alltså personalen som är här. Ja. Som sagt, det här är sjukt att stå i det här rummet. Ja, men just för att säga, när hon öppnade den här dörren, den här guiden som var här, så såg jag för första gången ett ljusklot. Det såg ut som en boll bara, som bara åkte rakt ner. Jag tänkte, för det är någon reflektion med glasögon, men det var ingenting. Så vi får se om vi fångar något sånt där inne. Vi går neråt då. Nu ska vi ner till källan. Ja. Här gillar jag inte den här källan. Det var inte heller något trevligt att gå här inne. Här har det också hänt massa saker. Massa grejer. Det finns 2 sådana här mindre utrymmen. Och förr hade man ett sånt här för mat och potatis och sånt där. Och ett var för att ha kroppar i när de inte kunde. Vad är det? Gud, alltså jag kan knappt stå här nere. Snurrar det? Jäklar vad det snurrar. Shit. Här är det så mycket grejer som händer också. Här är det alltså allt ifrån det flyttas saker, de ser en skugga som går här. Och det är här nere man pratar om The Crooked Lady. Hon med bryter nacke. Just det. Och kom ska visa en grej som är så himla sjuk. Här är den här berömda som barn har ritat of The Crooked Lady. Det här var då en skola. Ser du den? Ja, det är fan vad sjukt. Och det är det många som ser här. Att man har sett den här kvinnan. Och till och med på SLS-kameran har den mappat upp. Men att nacken är bruten. Att hon kommer upp men huvudet är alltid på sned. Alltid på sned. Jävlar. Det var du. Man är på spänn nu. Jag såg din bara som himla skarp skugga. Gud, vad är det här för något? Det är en brunn. Den är, man fick bort gallret. Den är 20 feet. Hur långt det är. Djup. Jäklar. Den ska inte... Det är så sjukt att stå här och vara här. Här nere är det perfekt att köra Estes metod kanske. Sitta här själv. Här ja. Jätteont i huvudet här nere. Har det? Ja, fruktansvärd huvudvärk. Massa sådana här rum, du vet. Och där är det lite synd att de lägger... De har väl kanske till Halloween kan de ha grejer. Men... Här nere var så sjukt som guiden berättade. Pappan i familjen här, i familjen Perron, gick ju ner hit
För han fick alltid beröring, om man tror av den här kvinnliga energin som var i huset då. Efter ryggraden, så någon smekte han på ryggen. Så här kan man gå ner och få det här regelbundet, att det är någon som tar på hans rygg. Vi är alltså i källan i The Conjuring House. Ja. En galen alltså. Man har alltså fri tillgång till det här. Ja. Jag vet inte, det känns... Stor källare. Verkligen stor. Det visste man ju inte. Nej, och att den var så lång, du vet. Vad är det? Alltså jag vet inte. Det här var någon som visslade så här. Eller titti. Hallå? Är du här? Someone here? Det där måste ha fångats. Det lät som att någon så här. Hörde du inte det? Jo, jag är 100%. Ja, vi går upp här. Det här kommer bli... Jag ska ha balken här i taket. Ja. Då kommer vi ta en liten avrundning här där vi började. Nu har vi gått runt hela huset. Och nej, det här kommer bli så himla spännande. Som sagt, har ni inte sett utredningen, kolla på den. Vi vet inte vad som har hänt än. Nej, det är det som är så sjukt. Vi vet ingenting. Vi är helt nollade här nu. Ja. Vilma har inte varit inne, vi har inte påbörjat utredningen, vi har inte gjort liven. Johanna har inte varit inne. Johanna har inte varit inne, så att vi får se vad som händer. Ja. Och eller, ni vet vad som händer. Ja, absolut. Ja, när det har setts. Ja. Så tack för att ni kollade på den här lilla rundvandringen från Conjuring-huset. Ja, gå in och kolla på utredningen.